Okej. Jag vet inte ens hur jag ska säga det här överhuvudtaget. Jag fattar ingenting. Men vi har varit och firat jul, som alla andra idag, hos min mormor. Och vi kom typ precis hem. Jag har precis bara hunnit sätta på min pyjamas. Sätt mig på toaletten. Gör ett test för att få fram mensen, som jag ibland brukar göra liksom. Och alltså, hallå, det är positivt. Det är 2 streck. Alltså, det är så jävla sjukt. Jag blir helt tårögd, säger ni. Alltså, jag vet inte. Jag kan inte fatta, jag kan inte tro att det här är sant. Och jag vill ju berätta för Jocke det, som att jag ändå fick reda på det på julafton. Varför inte bara berätta det? Men jag, alltså, jag vet inte ens hur han kommer reagera. Okej, vi tar med det här. Hallå. Vilken hamn? På riktigt. Vi ska ha ett barn till. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Så... God jul, baby. Det är sjukt. Mm. Det är så svårt att hitta ord. Okej. Okay. Det är så svårt att... att fatta det som ska komma. Lennabelle ska bli stora syster. Jag har bara svårt att tänka mig att det kan komma ut någon och vara lika god som Lennabelle. Jag har så svårt att ta in det. Do you see a little movement right there? Yeah. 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 So that's the baby's hjärtat slår. Jag såg hjärtat. Hon behövde inte säga. Jag såg verkligen hjärtat. How big is a baby in reality? Is it... 2.5 centimeters. Yeah. It's a little blueberry. Yeah. Jäklar vad lätt. Ja. Det kändes bara som att någonting bara rann av mig. Som att jag blev liksom så här 30 kilo lättare. Baby's alive, baby's in the right place, and the due date is August 8. Ja. Det blir ju samma barn nästan. Mm-hmm. Summer baby. Ja. Yeah. Det är samma. Exakt. Nej, jag är jättechockad. Det är därför jag är tyst för en gång. Nu ser jag ju att det finns på riktigt. Det är någon där, det är samma. Det här rörelsen att jag såg med Lennabelle för första gången. Det är en liten rackare där inne. Det är som att du fick reda på den nu. Ja, men det har varit mer på riktigt på något sätt när man ser det. Mm. Jag vill ju träffa den. Se vad är det för någon? Vilka egenskaper kommer den ha? Hur kommer den skilja sig från Lennabelle? Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Lennabelle också.